Det är höstbruk hos Melker Sjöberg på Långarnö gård i Grillby i Uppland. Steiger Cougar från 1976 är ute och plöjer. Den är väldigt effektiv att ha i höstbruket. Det är väl stort sett där jag använder den, för den är ju relativt tung traktor. Sen att jag bytte motor i den för 5-6 år sedan. Det var att kattmotorn började bli lite orkeslös. Och då har jag sett flera grannar här som har tagit i Scania-motorer i dem. Och det är väldigt intressant. Så jag har satt i en Scania V8 från en lastbil typ 143. Den är på 450 hästkrafter då. Så att jag fick 200 hästkrafter till och halverad bränsleförbrukning. Och det är ju väldigt intressant i dagsläget. Och vid plöjning nu med den här 9-skäriga växelplogen så går det ungefär, det är väldigt varierande på hur långa håll man kan köra på, men cirka 2,5 hektar i timmen. Mellan 2 och 2,5 hektar i timmen. Och bränsleförbrukningen då ligger runt 30 liter i timmen. För tidigare låg den närmare 50 liter, ibland var det över med. Och då plöjde man inte lika mycket, för att det var ju betydligt mycket svagare. Om man bygger om dem så får man tänka sig för lite grann, för att 143-motorn och den växellådan som hör ihop med den på lastbilen är förstärkta. Och det är väldigt bra i traktorn, för att en lastbil går ju tungt bara i uppförbackarna, sen går det ju lätt i uppförbackarna. En traktor, den har ju full belastning hela tiden. Sen har jag satt på oljekylare på växellådan, för det har de ju problem med att få varmgång på dem. I och med att det gick tung belastning på dem. Jag har förlängt chassit 20 cm. Men annars är det inga problem. Det enda man måste göra om, det är en medbringare som går ifrån, som går in mot växellådan. Måste svarvas och göra lite bearbetning på. Annars är det inga problem alls. Hela den här operationen gick väl på cirka 50 000. Men då har jag inte räknat mitt arbete. Med motorn kostar 40 och sen är det väl 10 000 lite kringutrustning. Instrumentering, jag brukar säga åt mina kollegor att den här traktorn är fullständigt elektronikbefriad. För det finns ingen elektronik på den överhuvudtaget. Arealmässigt så behöver jag absolut inte ha den, men det är lite roligt att ha den kvar faktiskt, för det är inga stora pengar som står där. Jag har satt på de här 710-däckarna då när jag byggde om den, för det var ju 20,838 tidigare. Det är lite konstigt amerikanskt alltså, att när man trampar ner gasen, då var det tomgång, och så släppte man upp den var det fullvarv. Så det har jag byggt om så jag har fått lite normalt. För jag har även och dragit en grävmaskinstrailer med. Och då kör jag på väg, då var det väldigt konstigt på det. Det här är ju den första serien som kom in. De var ju fullutrustade då med diffspärrar i båda axlarna och hydraul på. Sen plockade de bort alltihopa och så var det tillval. Plogen. Det är en 9-skärig Gregory & Besson-plog, en fransk plog. Och det är en så jag kan även köra on land med den, om jag så vill. Men det är väldigt
bra förhållanden då kan man göra det. Men är det regnigt och kletigt då vill man helst krypa ner i plogfåran faktiskt. Den är en väldigt smidig plog det är, i och med att man får i och med att det är en vagnsplog då så blir det jämnare isättning och upptagning när man sätter i plogen. Kultivator har jag en 8,5 meters vildvisch och sen har jag ett 10 meters talgsredskap. Det enda som man kan säga på de amerikanska traktorerna att de kan i alla fall bygga luftkonditionering för det blir som man får sätta på sig nästan päls här när man sätter på för fullt.